Ska jag gå ut till bilen då? Ja, du, ja, perfekt. Vi ses snart. Puss. Nej, men det är så här. Det har gått utan mamma. Bara på min bänge på mina lår. Kukuk. Hill. Red. Kramers blommor. Heter det så? Min idol var Calcutta. Dr. Bombay va? Nu undrar ni, what the fuck is going on? Och ja, det gör jag med. Nej, så här ligger det till. Det som ni såg igår var att jag skulle göra en loppisvideo, tänkte jag. Vi skulle dra på två olika loppisar och köpa grejer till lägenheten. Det är typ det jag köper på loppis, det är liksom inredning typ främst. Så vi sitter där i bilen, det var fint väder ute och vi kände yes, det här är en riktigt bra dag. Sen så får vi ett sms av killen vi hyr lägenheten av. Och han säger att han vill ha tillbaka lägenheten. Och jag känner bara, vi har lagt ner så mycket jobb med att fräscha upp den här lägenheten. Och sen så bara måste vi flytta. Fan vad jobbigt. Vi ser, först när vi fick det här smset, då kände vi bara, åh nej. Alltså vi var så ledsna. Sen började vi tänka bara, vad fan ska vi göra nu? Och då tänkte vi, fan vi kanske ska köpa typ ett torp. Alltså köpa någonting istället. Köpa typ ett torp eller någonting. Och typ renovera det. Alltså göra det så här riktigt, riktigt, riktigt fett. För att baby är ju snickare så han kan ju göra mycket själv. Och jag är ju så här inrednings... Alltså jag vill... ja, shit vad roligt det hade varit. Och det hade varit... Grejen är så här, det här är ju jävligt tråkigt såklart. Men också jävligt kul. Jag älskar ju att flytta. Det är ju jävligt jobbigt. Men det blir ju jättebra. Ni uppskattade ju verkligen mina förra flyttvloggar jag gjorde i somras. Och... jag tyckte det var jävligt kul att göra dem. Så att det är ju inte jättejobbigt egentligen. Sen är det så här att han då behyr av trodde inte att vi hade 3 månaders uppsägning. Vilket vi har. Och han har blivit av med sin bostad. Så att han kanske gör så att ofta nu att han hyr en lägenhet i 3 månader för att sen flytta till den här lägenheten i 1 februari. Kan ju vara så att han inte pallar det och att vi får behålla lägenheten. Jag vet inte. Allting är väldigt, väldigt oklart just nu. Och... det är så jobbigt bara för att ens hem är verkligen ens trygghet. Man kommer hem, där är det tryggt, där är liksom sitt. Och sen blir det liksom taget ifrån en och då blir det så här. Man får lite inre stress, får man. Eller jag i alla fall. Men det kommer ju ordna sig. Vi kanske köper en lägenhet, fixar till den. Det enda med torp då, det hade ju varit det roligaste, det bästa. Det är skitkul. Alltså lilleman kan springa runt i trädgården hur han vill. Men det är ju jobbigt att bo så långt ifrån alla andra. Och att alla ska ta sig till den. Sen är det ju jävligt gött att bo i stan. Vi har faktiskt redan sjukast ever. Vi har typ en lägenhet kanske redan. Och tänk vad kul att ni ska få följa med på visningar och sånt. Kolla på lägenheter. Alltså först igår då när jag fick smset. Då kände jag bara. Det var därför jag avslutade vloggen där. För att jag bara nej. Jag måste samla mig innan jag tar upp det här med er. Och vi kände bara när vi gick på loppis bara, kan inte handla inredning nu när vi inte har någonstans, vi vet inte vart vi ska bo liksom. Jag har i alla fall en kille som kanske har en lägenhet här i stan, jättecentralt, en tvåa. Och vi kanske går på visning redan imorgon på den lägenheten, vilket hade varit jävligt fett. Jag vill bara ha det klart, fattar ni, som man vet så här, det här händer, så här blir det liksom. By the way, iskaffet från Wayne's Coffee med mörk choklad. Oj, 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 vad god den var. Idag är det typ 19 grader ute. Ni ska få följa med, vi ska grilla och lite sånt där sen tänkte jag. Sen får vi väl börja packa flyttkartonger då. Och nu då, glöm inte av att trycka på prenumerera för att nu kommer det bli så jävla mycket roliga videos. Jag är så jävla taggad på det här. Gå på visningar i torp, jag vet inte om man filmar på visningar. Jag måste kolla upp det, annars får jag visa bilder. Alltså tänk om vi köper ett torp hörni. Hade inte det varit sjukt? Eller tänk om vi köper typ ett gammalt slott typ och renovera. Men det är ju mycket som ska till, man ska ju bli beviljad för lån. Jag har mitt eget företag, jag vet inte hur det funkar. Det är jävligt mycket frågetecken i mitt huvud just nu. Lite stressad är jag. Det enda jag vet att det kommer lösa sig och bli jättebra till slut. Jag tror det kommer bli ännu bättre än nu. Det kanske blir så att vi bor kvar. Det hade ju varit skönt att flytta till en lägenhet med fräschare toalett.
Jag vet inte om alla ni har sett vår toa, hur den ser ut, men det är liksom, vi har ju en toa i ett rum och sen har vi handfatet och badkaret och dusch och sånt i ett annat rum. De har gjort det så bara för att det är ett gammalt hus liksom. Och det är badrummet, toaletten är fräsch, men badrummet är så 80-tal. Alltså jag, nej, så det hade ju varit kul med ett fräscht badrum. Jag hade velat ha ett litet kontor också kanske, där jag kan sitta och redigera och sådär. Jag tror det kommer bli superduper bra till slut. Och det är jävligt spännande för er också, tänker jag, att se vad som händer nu. Nu kommer det bli jävligt spännande videos. Jag måste ju även tillägga då att vi blir ju inte utkastade för att vi har misskött oss, att vi inte har betalt hyran eller vi har haft fest eller något sånt där dumt. Utan det enda är att han vill ha tillbaka den lägenheten, just för att det har hänt lite personliga grejer i hans liv, så han behöver ha den. Och ja, så att det är ju inte så att vi har blivit så här, alltså att vi har misskött oss på något sätt. Bara så att ni får det klart för er också. Okej, guys, jag är hemma igen i vårt hem ett tag till. Fan vad sjukt det är. Jag tänkte så här, jag har fått hem ett fett paket här från Junkyard. Så jag tänkte vi ska köra en liten haul. Och jag ska bara visa upp lite goa så här. Det är lite höstgrejer och lite vintergrejer. Så att det är väldigt bra att ha grejer nu när det blir kallare. Det första här plagget är den här. Det här är en stickad tröja och den är så varm och mysig. Den är lite så här bredare i händerna eller i armarna, vilket jag älskar. Och sen så är det också en typ mitt bak, så är det en söm som går rakt över. Jag tycker det är en väldigt, väldigt fin detalj i alla fall. Så det här är den första. Rabattkoden kommer här, det är som vanligt. Allt är som vanligt helt enkelt. Ingenting har ändrats sen sist. Sen har vi den här t-shirten som är så jävla snygg. Så fett jävla basic. Okej, jag får ju aldrig nog av skor och sneakers. Och de här är de snyggaste ever. Kolla på dessa skor. Detta är ju de här som typ standard som alla har. Som är, alltså ja, jag vet inte, jag bara älskar dem. De är pyttelite små i storleken skulle jag säga. Så att om du har typ 38, ta 38,5. Gå upp lite i storlek. Alltså fuck vad snygga de är. Nu, jag vet inte om ni ser det här, men det är någonting som ligger här och blinkar. Och det är min nya jacka. Jag tycker att de här jackor är så feta. Det är liksom vinterjackor som är stora för fel. Jag brukar inte vara så jävla snygga. Men den här. Oj, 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 oj. Alltså. Kolla på den här jackan. Ja. För er som tänker bara så här, shit, du ser lite annorlunda ut i ansiktet då, Rebecka. Det är bara för att jag inte har några fransar och så har jag målat lite mascara. Så jävla ovant. Grejen var den att jag har börjat med ett fransserum nu. Jag kan ju länka det och så ska jag lägga upp typ så här om det blir någon skillnad. Och jag tycker verkligen att mina fransar har blivit mycket längre. Och jag brukar alltid vara, antingen är jag osminkad på ögonen eller så har jag fransar. Och jag har inte haft bara mascara på, alltså, jag tror ingen har sett mig i det på typ 3 år utan att skoja. Alltså. Och jag ska visa. De här är också från Junkyard, de här brillorna. Och jag tycker bara att de är så fräcka till jackan. Tänk typ om man ska typ åka skidor eller bara gå på stan och dricka en kaffe när det är lite kallare. Alltså jag känner mig riktigt, riktigt balva. Okej, nu till nästa jacka. Och denna jackan är jag så positivt överraskad över. Jag trodde att den inte skulle, alltså på, den är typ så här, det stod så här kamojacka typ. Och jag gillar inte överdrivet mycket kamouflage mönster och sådär. Men den här, den är ljusrosa. Och alltså man tänker inte på att det är kamo. Det typ syns knappt. Alltså den är så godomligt mjuk och god. Och jag tycker att vinterjacka kan bli så fult lätt. Bara för att de är så jävla plufsiga och stora. Och, alltså den här är ganska tajt. Jag ska backa lite så ni får se. Köpte också en mössa. Alltså jag vet inte om jag passar jättemycket i mössa. Jo, det var lite gulligt. Nice, tänk med de här också. Brillorna igen. Kabam. Jag älskar den. Skitcool. Jag känner mig ball i detta med. Nu ska vi ut och grilla, hörni. Tänkte ni skulle följa med på det. Det har ju varit ett jävla grillförbud i sommar. Så att man får ju ta ikapp tiden nu med lite grill så här på hösten istället. Ja.
Och herregud, jag måste visa er. Jag har ju en mössa från Vans också, som också är från Junkyard. Och den matchar jättebra. Jag har aldrig gjort en så här färgkoordinerad haul innan. När jag både har rosa mössa, rosa jacka, svarta briller som är blanka, som är en svart blank jacka. Grönt och grönt. Alltså, jag känner mig nöjd. Det känns riktigt, riktigt roligt. Nu ska vi åka och grilla, guys. Mm. Nu har vi anlänt till vår destination. Här ska vi meta lite. Och jag inviger mina nya skor. Har jag tappat allt i min väska nu? Så här. Jag har inviger mina nya skor idag, guys. Kolla. Fett va? Och så har jag filar på mig med. Så det är fila represent. Nice. Grym du är, bra jobbat. Några blev lite brända, hörni. Tänker vi flytta oss lite bort och så här med. Ja, jag tänkte typ gå hem med Puck, tror jag. Det börjar bli kallt, fryser inte du? Så glöm inte av att prenumerera på kanalen om ni nu vill veta vad som händer vidare med vårt hem, helt enkelt. Vi ska ringa han imorgon, babe, om visning och sådär. Så håll tummen att lägenheten är fin. Och självklart kommer ni få följa med på allt som händer. Ciao. Så tack för att ni har kollat på denna videon också, guys. Love you.